А он форме здесь кипит. Jag har fått smulen och jag må Jag kan nå dig utan det måste bli mycket. Man kan inte stå där en massa bitar liksom. Oni moja fruta. Just trävet och så står. Så det man folk köper av ria så det. Hade sitter först. Капучим. Чтобы массу бить. Du trä. Ten är nog lågt. Ska vi stå? Det så går inte med musik, det med kött. Det är jävla rätt så mycket. Gör det med piano. Om man känner av det Skillen en gång, ja? Ja, skillen över. Det är skillen. Ja, det skiljer sig nog rätt. Precis.